What do these needles show? This is the two pneumo tubes or breathing tubes. This is upper respiration and lower respiration. This is electrical activity, and this is the cardio or the heart response. When these needles react, how does it show whether a person is lying or telling the truth? The styluses or needles will move corresponding to different reactions. They'll increase with reactions. Generally, they'll decrease with lack of reaction. And why do you have to repeat the test so many times? We need enough statistical data to validate the responses. We can't just run one set of questions or one test. We need at least two, often three or four, in order to ensure that we have enough information. Is it possible to outsmart this machine? Can you fool it? You can fool it. You can't fool the examiner. There are ways of causing reactions to occur, but you can't stop reactions from occurring. And so to a trained examiner, we know the difference. Do really all kinds of people react the same? No. Psychopaths, sociopaths, those individuals that don't have a conscience, they don't respond properly to polygraph because nothing bothers them. They feel no jeopardy, and with no jeopardy, polygraph doesn't work. Dagen före själva testet med lögndetektorn så träffade Mark Tobias Sigge Cedergren. De träffades för att gå igenom intervjun och för att korrigera eventuella missförstånd. Den här typen av samtal ingår i en lögndetektorundersökning och det är här utredaren bestämmer sig för hur testfrågorna ska formuleras. En sån här genomgång tar ett par timmar och vi har av tidsskäl valt att korta den. Genomgången lägger alltså grunden för om undersökningen i lögndetektorn ska lyckas eller inte. Testet med Sigge Cedergren gjordes den 27 och 28 januari. Det kom att bli revolvervittnets testamente. We met for approximately 3 hours yesterday, is that correct? Vi träffades ungefär 3 timmar igår, stämmer det? Ja. And I asked you specifically about your knowledge of the Palma murder that occurred in 1986. Och jag frågade dig specifikt om din kunskap vad rör Palmemordet som hände 1986. You told me that Peter Sean was not a good friend of yours. He was at best a business associate and really a minor irritant. Ja, yes. Okay. And Peter Sean had no information on you with which he could blackmail you. Nej, annat än att jag visste om att jag sålde amfetamin. Men jag kände ingen, kände inte så någon att han utövade utpressning. Ja, utpressning på något sätt. Okay, and the point of that line of inquiry was that Mr. Cedergren didn't withhold information from the police because he was afraid of Pettersson. Nej, jag var inte rädd för Pettersson. Men ändå så gav jag honom amfetamin när han kom och ville låna. Av den anledningen att jag var rädd för att bli robbad. Prior to the Palma assassination, sometime in the fall of 1985 or in January of 1986, you took or received 2 guns in trade for drugs. Ja, jag hade 2 revolver, men jag köpte dem vid 2 olika tillfällen. And one of these guns was ultimately loaned to Mr. Pettersson. Ja, det gjorde jag. So, what we're concerned with today is a revolver that you gave to Pettersson. And to the best of your recollection, you gave that revolver to Pettersson either in the fall of 1985 or in January of 1986. Oh. Yes. And the description that you gave me of that gun that was given by you to Pettersson was a large revolver with dark brown or black grips, and the color of the gun was dark blue. Yes. And that gun was a large revolver and had a long barrel. Oh. Yes.
And you told me that this particular revolver was given to Pettersson as a loan because Pettersson had a friend who was going to have a birthday and he wanted to fire a salute. And you've never seen that gun again after you gave it to Pettersson? Nej. And he's never mentioned it to you again? Nej. And you only saw Pettersson once or twice after you gave him that gun? Ja. Just efter att Christer Pettersson förhörts av polisen första gången i maj 1986 menar Cedergren att Pettersson sökt upp honom för att få hjälp med ett falskt alibi för mordkvällen. And what you remember with respect to the alibi issue is that Pettersson came to your club or met you on the street to talk to you regarding the establishment of an alibi. Yes. And you told me that it was your impression that Pettersson made a special trip to meet with you specifically to establish an alibi for the night of the assassination. Jag måste svara att den tid som han hade uppgivit till polisen, den tiden så tar han om för mig då. Men jag kommer inte ihåg tiden nu. Men han ville då att jag ska förändra den tiden och säga den tid som han hade uppgivit till polisen. Yes, the important issue is that they both knew that Mr. Pettersson was asking Mr. Cedergren to lie to the police about the time he left the club. Oh. And you told me that Mr. Pettersson was very decisive and determined that you should know this time to tell the police. Oh, yes. And why are you coming forward now? Jag har ingen skuld i mordet på Palme så tillvida annat än att jag skulle eventuellt ha lämnat ifrån mig ett vapen som har använts. Det är det som jag... Det är därför jag vill tala om vad jag vet. Och allt som jag kan ge till... till utredningen, något som inte har framkommit men som kan vara till hjälp för att mordet på Palme ska bli uppklarat. Själva undersökningen med lögndetektorn är det tredje momentet för att få reda på sanningen. Först intervjun, sen samtalet, därefter undersökningen i lögndetektor. Undersökningen är uppdelad i 8 avdelningar med relevanta frågor som berör det man verkligen vill ha svar på och mer allmänna frågor för att testa den som utsätts för det, alltså reaktionerna hos den människan. Varje omgång har upp till 10 frågor. Det den här undersökningen nu handlar om är: gav Sigge Cedergren Christer Pettersson en revolver tiden före mordet på Olof Palme? Jag vill gärna tro att jag mördar Palme. Välkomna tillbaka. Frågorna är: gav Sigge Cedergren en revolver till Pettersson före mordet på Olof Palme? Blev Cedergren uppmanad att ge falskt alibi åt Pettersson kvällen då Palme mördades? Vi testade Sigge Cedergren i lögndetektor. Här är resultatet. What can you say about the result of the polygraph test of Mr. Cedergren? Do you have a distinct answer? Yes. I think we ran a valid polygraph test, and I think we can come to certain conclusions with respect to his answers. Did you have any special difficulties in his case? Yes. This is not a normal examination circumstance. We have the fact that he's dying of cancer. He's under the influence of morphine. This is a television studio. The event happened 10 years ago, and we're working through an interpreter. All of those are special factors that I had to take into account as I scored the charts. Generally speaking, how did these factors affect the test? Actually, I don't think they had much of an effect. Mr. Cedergren had what I would consider normal reactions and normal reaction capability, so I don't believe they caused me a problem. Mr. Cedergren says that Pettersson went looking for him to get a false alibi.
Do you think he tells the truth in that case? As an investigator, I think he was telling the truth. I think that's credible. And what do you build that on? Because he was very specific in the information that he provided and the contrast between Mr. Pettishon's prior conduct, prior to the alibi and after, was striking, and I find that highly relevant. Now to the main question. Do you, after this polygraph test, think that Cedergren gave Pettersson a gun prior to the murder? It's my opinion that he did, based on the polygraph test that I conducted. And if you were to put it in percent, how sure are you? In excess of 90%, I'm sure. Those are hard words. What do you build them on? Well, I ran a total of 8 charts. I spent several hours with Mr. Cedergren, and the reactions were scored individually and as a composite, and it's my belief as a polygraph examiner that he's telling the truth. Ja, välkommen hit, Christer Pettersson. Vad säger du om Mark Tobias slutsatser? Ja, ja, tack, säger jag först. Och sedan säger jag Mark Tobias slutsatser att jag vet ju att de är felaktiga. Du, om vi tar och tittar på ett sånt här vapen som Sigge Cedergren säger att han gav till dig. Det är en sån här revolver, du känner igen den här typen. Ja, storleken, ja. Ja. Du såg något eller några såna här vapen hemma hos Cedergren? Ett, ja. Mm. Ett tillfälle. Ja. Höll du i det då? Ja. Tog du med dig ifrån Cedergrens lägenhet någon Nej. Gång? Nej. Det gjorde du aldrig? Nej, aldrig. Nej. Hur länge har du känt Cedergren? Ja, det har med privatlivet att göra. Det är väl ointressant, vi säger. Jag menar då när det hände, eller? Nej, från början. Ja, den mån man överhuvudtaget känner någonting eller känner någonting. Jag vet inte, nej, jag kan inte påstå att jag har känt sig som människa. Det har man inte gjort. Han hade en viss cool style. Jag hade aldrig någonting emot sig. Hur länge hade du handlat amfetamin av honom? Ja, ska inte kasta skugga på någon död, men jag hade lånat av honom ibland. Alltså hur länge? Ja, så säger jag. Tiden går. 10-20 år. Det är rätt så lång tid. Ja, men jag lever ju. Minns du när han visade dig den här revolvern? Nej, inte exakt. Minns du om den låg i någon sån här väska som han säger? Nej. Att det fanns en sån här väska. Han tog fram den bar. Ja. Och hans tjej var med vid det tillfället. Vad tror du att han har fått den här... Åh, fråga mig. Det vet inte jag. Så många affärer som han gjorde, det undandrar sig mitt bedömande. Det måste du förstå. Mm. Jag har aldrig varit särskilt nyfiken heller. Han är inte den enda som pekar ut dig. Det finns fler personer som pekar ut. Han har väl inte pekat ut mig? Pettersson. Har han gjort det? Nej, jag såg en bild från Aktuellt som polisen hade smygfilmat på Pettersson. Och den bilden, den var ju exakt kopia nästan utav mördaren som sprang iväg från Tunnelgatan upp. Jag kan bekräfta att jag har liksom pekat ut Pettersson vid den här vittneskonfrontationen. Han ringde upp och ville diskutera så... Vi diskuterade då, det var ju då min man och allting där. Alltså. Det var jag som gjorde det där då. Med Palme så, ja. Så skrattade han. Och så. Det där tar jag liksom mer som ett skämt. Ja, vad han kom hem till mig när vi pratade om det här en gång så sa han ju det att Christer hade visat honom en pistol och sagt att det här är pistolen som dödade Olof Palme. Ja, det är några av dem som har mer eller mindre tydligt pekat ut dig, Christer. Dock inte inför rätta, nej. Nej. Bara en sån sak. Mm. Men varför? Det är bara det att jag känner ingen. Jag känner ingen av dem. Aldrig träffat någon av dem. Några av dem har ju varit vittnen dock. Varför tror du att de... Jag har aldrig träffat. Jag kanske den där tjejen. Det kan vara så att jag träffar henne någon gång när jag är förbi. S.K. Så kallade vi Stritan.
Varför tror du att de pekar ut dig då? Jättefråga journalisten. Han borde ju ha haft ett förstahandsintryck. Utfrågaren. Fråga honom. Ja, men vad tror du själv? Jag tror att hon ville ha några spänn. Det tror jag väl. Men det är ju många. Mårten Palme vandrar på de gatorna, är klart att man vill ha en spänn. Mårten Palme till exempel. Mårten Palme, han har ju inte gått på att göra för pengar. Nej, han nu, men Mårten Palme har ju inte pekat ut mig heller. Nej, man kan ju tolka det han säger på olika sätt. Christer har gett oss ett band också. Ska du berätta först, vad är det vi ska höra på det här bandet? Ja, rent grammatikaliskt så är det ju en man, medelåldern, som talar med en människa i en annan stad. Han själv ringer från Stockholmstrakten. Eller om han har blivit uppringd, det framgår inte av bandet. Och samtalet i stora drag handlar om, och i största utsträckning det är att de talar om olika saker som rör hennes son, det vill säga hans styvson. Vi kan ta och lyssna på bandet, ska vi ställa några frågor sen. Jag sitter och talar om för mig, jag såg det själv, va? Att har sagt att Christer Pettersson kom hit dagen efter Palme mördades med en ros i handen och talade om att det var han som hade skjutit honom. Hur har han fått reda på det då? Ja, vi hade tagit bort namnet på den här killen då som påstod att du hade kommit dit. Känner du igen någonting av det? Av vad då? Av det som refereras på bandet. Nej, inte annat än att jag har hört på bandet ett antal gånger. Jag satt ju häktad när det här bandades. Hur har du fått bandet? Ja, om jag inte har fått av en ovän så har jag fått av en vän då. Och varför vill du visa, varför ger du bandet till oss? Har du glömt bort det? Vi sa ju att mina ansiktsreaktioner skulle filmas. Ska vi visa att du inte reagerar? Du ville själv visa att du inte reagerar på uppgifterna. Ja, på något vänster, ja. Mm. Vad, de här uppgifterna, du måste ha funderat vidare på. När polisen var inblandad, ja, i det här. Jag kom fram till tämligen omgående så hade jag gjort en riktig gissning. Och vad, vilken var din gissning? Den var det var en pojke i dåvarande 14-årsåldern som hade blivit intagen för förhör angående ungdomsinbrottslighet eller något motsvarande. Det var min gissning och det var precis så. Och vad hade det för samband med hans uppgifter om dig? Ja, det har väl antagligen det sambandet. Fem Palmepoliser flög ner, men att de gjorde väl också den bedömningen då att det hade ingen med verkligheten att göra. Inte för att jag vet om de gjorde det för att vara bussar mot mig, men tihi. Nej, det kan vi väl utgå ifrån att det inte var. Men det är ytterligare ett vittne som har framträtt den senaste tiden. I 14-årsåldern, nej. Nej. Nej, men utöver den här historien så är det ytterligare ett vittne som har framträtt den senaste tiden. Vi ska titta på det här. Ja, jag kan inte 100% säga att det var Christer Pettersson som mördade Palme. Ja, det var alltså den så kallade, i pressen kallade, skeva mannen som framträdde och hade blivit säker på sin sak. Mm. Och plötsligt fick peka ut dig. Hur ser du på det? Ja, sen ska människan säkras. Nej, vad säger jag? Segra. Nej, varför sa jag någonting? Jag gick bara i skolan till klockan 3. Ja, att någon är. Jag har aldrig träffat karljäveln. Nej, du har ju själv inte gjort så mycket för att tona ner din inblandning här. Vi ska titta på inblandning i vad? Att tona ner din inblandning i den här affären. Den här affären? Vi ska titta på vad Christer Pettersson sa när han hade friats i hovrätten. Det här kommer direkt från hjärtat. Att skulle jag ha mördat Palme så tror jag att jag skulle kunna ha hållit
nästan lika stark mask. Men bara nästan. Det var bara för att det var barnjournalen. Ja. Mm. Det var bara för att det var barnjournalen som... Jag lade till ordet nästan. Ja, du ville göra det lite, förmildra det lite grann. Nej, det vill jag inte, för att faktum är att jag hade kunnat hålla färgen lika bra. Varför säger du en sån? För att det var barnjournalen, sa jag ju nyss. Men hör du dåligt? Ja, nej då. Nej, då varför så. Säger du... Varför, jag vet inte, jag hade väl suttit häktad i 302 nätter. Jag tänkte vara vänlig mot ett barn bara. Mm. Ja. Men varför säger du att du skulle kunna hålla... Jag vet inte, jag reagerar så på barn. Det är ett konstigt sätt att uttrycka sig, Christian. Är det? Ja, det är det. Det är ju många som det är en upplysning om mig själv ju. Ja. Det är väl bussigt. Ska man inte göra det på presskonferens? Jo, det ska man göra. Vi ställer frågan en gång till. Christer, var det du som mördade Palme? Nej. Nej, ett nej är ett nej. Sista frågan till dig. Ibland undrar jag om inte du gillar den här uppmärksamheten som hela den här affären har inneburit. Att du gillar att folk svävar i tvivelsmål. Gör du det? Nej. Men på direkt fråga så vill jag säga att jag gillar inte alls det. Men från början så kom jag in på fel spår. Till exempel när Orback besökte mig och intervjuade mig i Österåkershäktet i juli 93. Jag satt häktad 10 månader även den gången. Så... Det vet du vad jag sa till dig också vid ett tillfälle. Hur många människor har du tagit livet av, frågade mig 1990 någonting, prick. Ja, det talar jag inte om, så jag helst vill att folk ska tro att jag har tagit livet av så många som möjligt. Men min jordiska far, han sa det, att du mognar sen, sa han. Gör jag det, sa jag, på det enkla rätt framme sätt. Det var så att det var på det sättet. Gör jag det, sa jag. Ja, det gör jag, sa han. Och det var väl som en psykologisk reaktion. Jag var en period inne på att jag tyckte att folk kan lika gärna tro att jag mördade Palme. Men jag vill säga att jag har tänkt om på den punkten. Du har dödat en person, det vet vi. Ja. Men varför skulle du tidigare vilja att folk skulle tro att du har dödat flera? Vet inte. Det där är ju... Det får psykologerna svara på. Inte psykiatriker, men psykolog. Så. Under press, det va? Vad händer med Mona Sahlin? Vad händer med de som får bara ett hotbrev? Åh, vad jobbigt det. Åh, vad svårt. Mm. Har du någon gång tänkt tanken själv? Att du skulle ha kunnat utfört mordet, men sen förträngt det eller inte känner till det idag? Nej, aldrig. Den tanken aldrig förespeglat? Nej. Tack för att du kom hit. Tack själv, Robert. Ja, sitt kvar. Det var allt för ikväll från TV3s Palmeredaktion. Vi kommer att återkomma när det finns något intressant att berätta. God afton.